Nu ska vi gå igenom hur man beaktar nämnare i ekvationer. Vi börjar med en enkel som bara har ett rationellt uttryck, alltså en nämnare på ena sidan och en vanlig konstant på andra sidan. Den gamla vanliga regeln för ekvationer gäller motsatt räknesätt. X per 3 betyder ju x dividerat med 3. Motsatt räknesätt till dividerat med är ju multiplikation. Så vi multiplicerar med talet i nämnaren. Och då betyder det att vi ska ta båda lederna gånger 3. Vi ska ta 3 gånger x per 3 och vi ska ta 3 gånger 4 som jag direkt räknar ut att bli 12. Vi har ju multiplicerat med 3 för att bli av med den där nämnar 3. Och det kommer vi att bli. Heltal kan man ju alltid ge en nämnare 1 med, så blir det nämnare 1 till, så blir det tydligare. För sen lägger jag till den där ettan där, så ser vi tydligt att vi kan förkorta de där treorna mot varandra. Och vi får att x är lika med 12. Det där mellansteget behöver man inte skriva ut. Utan det skulle helt ha räckt att direkt efter första raden skriva att x är lika med 12. Har man flera termer, till exempel x per 3 plus 5 är lika med 4. Då är det oftast lättast så att man helt enkelt börjar med att flytta över den där femman och räknar ihop där. Då har vi just den här situationen som vi hade här på i föregående exempel. Det är bara att multiplicera med 3, den trean och nämnar trean tar ut varandra och vi får bara x till vänster och minus 1 gånger 3 ger 3, minus 3. Man kan räkna det här också på ett annat sätt. Man kan börja med att direkt multiplicera med 3. Om man avskyr nämnare så kan det vara att man vill börja med att ha bort den med samma. Men då måste man komma ihåg att man måste multiplicera varje eviga term med 3. I x-termen så tar ju treorna ut varandra, vi får x ensamt. Men sen måste man ta 5 gånger 3 och 4 gånger 3. Så man får x plus 15 är lika med 12. Flyttar man över 15 så har man att x är lika med minus 3 här också. Har vi flera nämnare? Om de alla är samma, så har vi en ganska enkel situation i alla fall. Till exempel 3x per 5 minus 4 per 5 är lika med 10. Den enda nämnaren vi har är 5. Då är det bara att multiplicera med 5 så kommer vi att bli av med de där nämnarna. Tricket är alltid att multiplicera med nämnar. Den här, när man tar och multiplicerar de där nämna femmorna med 5 så tar de ut varandra och täljaren blir kvar. Så av 3x per 5 blir bara 3x kvar. Och av 4 femtedelar blir bara 4 kvar. Men man måste komma ihåg att också multiplicera heltalet 10 med 5. Så vi får 3x minus 4 är lika med 50. Flytta över 4, räkna ihop och dividera med 3. Så har vi att x är lika med 18. Olika nämnare blir genast knepigare. Här finns två metoder. Man måste, oberoende vilken metod man börjar, så måste man börja med att fundera vilket tal ska jag multiplicera med så att jag blir av med alla nämnare. Här är samma tänk som i bråkräkning när man ska göra samma nämnare för addition till exempel. Nu har vi både 2 och en 9. Nå, det minsta tal som finns både i 2 och 9 tabell är ju 2 gånger 9 som är 18. Så vi multiplicerar med 18. Och 18 gånger var eviga i en av de där termerna.
också 18 gånger 2. Så förkortar vi. Så 18 per 2 blir ju 9. 18 per 9 blir 2. Och vi har 9x plus 8 är lika med 36. Också här, om man klarar av att räkna i huvud så behöver man inte skriva den där rad 2 med de här förkortningarna. Om man klarar av att tänka med huvudräkning att 18 per 2 blir 9, okej då ska jag ha 9 gånger x. 18 per 9 är 2, okej då ska jag ha 2 gånger 4. Kan man räkna det med huvudräkning så behöver man inte skriva det där ut i de där förkortningarna och det här. Men nu har vi blivit av med nämnarna och det är en vanlig ekvation bara att lösa. På vanligt sätt sortera och dividera lite. Konstigare sorts språk blir här till svar 3 och en niondel. Man kan göra det här på ett sätt som kanske, det är på det viset lättare men kanske redigare. Och det är det som jag kallar för förlänga metoden. Och det handlar om att, mer som bråktänk här, att förlänga de här alla till samma nämnare först. Det är alltid lättare att hantera sådana ekvationer som bara har samma nämnare. Man måste lika fullt inse att den nämnaren måste bli 18 för att den ska innehålla både 2 och 9. Så när man har insett att man måste ha nämnare 18. Så ser man att det första måste jag förlänga med 9, för 2 finns den. Det andra måste jag förlänga med 2, för 9 finns den. Och 2 som inte har någon nämnare måste jag förlänga med hela 18. Och då blir det 9x per 18 plus 8 per 18 lika med 36 per 18. Nu är det tydligt att nämnaren är 18. Vi upptar gånger 18 här. Så får vi 9x plus 8 är lika med 36. Och då blir slutet lika som nyss.